Jag välkommen till en korta video om ett mantra eller lyrik för betona livsglädje och framgång med en meningsfullhet av högre och större och även enkelhet i det lilla utifrån vad man själv vill i övrigt. Så blir man van med det här ordet, sångtexten, så kommer man också lättare veta hur man ska göra för att komma någon vart i sitt liv. Om man tycker man har fastnat i någonting eller hindras. Eller så kommer man upptäcka att man får mer av någonting man vill ha. Andra kanske tycker att det räcker med det som de har. Beroende på vad man själv utgår från. Och det börjar med ordet rint. Som ni ser här. Sedan kommer vi till på och it. Rint. Ska jag betona den här texten 40 gånger, så som man gör minst. Sen får ni se vad ni tycker det blir. Rint på ojt, rint. Rint på ojt, rint. Rint. På ojt, rint. Rint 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 på ojt, rint. Rint. Ojt, rint. Rint på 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 ojt, rint.
Rint poet, rint. Rint poet, rint. Rint poet, rint. Rint poet, rint. Rint poet, rint. Rint poet, rint. Rint poet, rint. Rint poet, rint. Rint poet, rint. Rint poet, rint. Rint poet, rint. Rint poet, rint. Rint poet, rint. Rint poet, rint. Rint poet, rint. Rint poet, rint. Rint poet, rint. Rint poet, rint. Det var nog antingen 20 eller så var det 40 gånger. Detta håller räkningen med att båda händerna fria så man kan räkna på fingrarna. Som jag visat tidigare videos. Så som man gör lillfinger, ringfinger, långfinger, pekfinger, tumme ut, tumme in, pekfinger, långfinger, ringfinger, lillfinger. Från handen i de här lägena. Sen vrider handen 45 graders vinkel. Så. Sen uppåt igen. Sist. Sen vrider man tillbaka till det läget. De har gjort 40. Knepet är att man håller handen i ett annat läge när man vrider tillbaka den till sista omgången. Eftersom man kan lätt blanda ihop dem om man är upptagen med att fokusera på att säga det man ska säga. Så man kan hålla handen under sin ena arm ena gången och sen över den andra gången. Eller tvärtom, beroende på vad man tycker är lämpligast. Och det var allt jag skulle säga. Tack för att ni har tittat. Detta duger för alla situationer. Det kommer fler ord senare. Ha det bra. Vi ses sen.